ny serie av Pokémajkerna efter en veckas uppehåll. Idag har jag med mig Timman igen. Du mår bra? Jag mår bra. Ja, jag mår bra. Nolan med Tolan är dags för igen här. Det, äntligen kan jag kasta de här fyra korten åt helvete och sen gå tillbaka till ursprungsspelet. Ja, det blir kul där. Och så har vi med oss en annan gäst idag som vi ska gå igenom hans turnering. Vem är du, Tower? Tower heter Simon egentligen. Jag är 29 år från Stockholm. Jag har spelat poker i 10 år. Skulle väl säga kanske 7 år är rent liksom nöjespelande. Sen senaste 3-4 åren har jag väl tagit det lite mer seriöst och börjat plugga lite mer poker. Yes. Ja, kul. Nej, men vi vet ju att du hänger ju ofta i chatten när vi streamar. Åtminstone när vi streamar poker. Kanske, det är mest där jag ser det, för det är de streamarna jag håller i. Men kollar du någonting i övrigt också, eller? Nästan ingenting. Nej. Utan det är nästan bara poker. Är det. Om sanningen ska fram så gör inte jag det heller. Nej. Nej, men nej, tänkte, jag har ju... Jag kommer ihåg att första gången jag spelade mot dig, så jag kommer ihåg det, var på stream. Och, ja, det kan du, jag vet att du kom in på streamen sen och snackade lite i chatten liksom. Och som när man ser nya svenskar som liksom framförallt på lite högre nivå, jag tror att det här kan vara någon 50 dollar, någon 100 dollar kanske. Då i vanliga fall så, det första instinkten är kanske att det här är inte den vassaste kniven i lådan, men efter att ha sett dig spela så har jag ju märkt att du har ju koll på läget och verkar vara, min gissning, en up-and-comer i turneringspoker. En ung talang vid 29 års ålder. Ja, exakt. Nej, sen ska jag väl säga så också, jag har ju spelat mycket live, har jag gjort, framförallt på CC i Stockholm då. Så att jag har inte spelat alltså extremt mycket online. Jag har väl, ja, jag vet inte, någon dryg miljon händer online då, men... Många som sätter gröten i halsen när de hör 1 miljon händer. Ja, jo. Innan man börjar räkna på det. Ja. Ja. Nej, men vi tänkte i alla fall att vi skulle gå igenom Towers framgång i Big 55. Yes. Du spelades i januari någon gång, sa du, en fredag? Ja, precis. Jag tror det var en fredag. Exakt. Ja. Jag är också ganska säker på att vi hade lite halvrail på den här turneringen, att jag streamade då med. Kan det stämma? Det stämmer. Annars vinner du Big 55 för ofta liksom. Ja, exakt. Nej, dubbla spoils här. Nej. Fan att vi väljer en turnering som någon har vunnit. Ja, bara S-kungsot här, åker ut första handen. Tack för att ta lite kortare serie den här gången. Ja, exakt. Nej, men vi kör väl bara igång liksom och... se var vi hamnar liksom. Se om det går bra. Jag får köra den till nästa så här turneringsserievideo, att man åker ut första handen och kör den här Rickroll-grejen. Ja, we're gonna give you up i 40 minuter. Ja, exakt. Ja, men vi sätter igång. Ja, tycker jag. S-kungs ut. UTG. Jag kan börja med att säga, jag brukar generellt sett inte öppna 2,5 utan 2,3 är ganska standard. Vet inte riktigt varför jag gjorde 2,5, men det är sånt där man gör ibland, framförallt i mitt under sessioner där man spelar flera bord liksom, och det är inte evigt i att raisa 2,3 eller 2,5 är Nej. Väldigt lite liksom. Men jag gillar runt 2,3 också som min preferens. Sen syn från Big Blind. Han är väldigt short. Exakt. Jag har kung 10-6. Rainbow. Inget tråkigt läge. Nej. Här är väl en rätt enkel c-bet. Ja. Det ser inte på en sån här textur. Så vill vi alltid betta våra kungar på det här stackgruppet framförallt. För att han kommer behöva stoppa in med alla par. Så att bara betta väldigt smått. Och de händer vi kan ha och folda här är ju typ händer som... S5 suit, femmer, sådana typer av händer som vi bara kan betta och folda. Exakt. Ja, det här är väl en bräda vi har 100% c-bet nästan. Ja,
Det tror jag också att vi ska göra. Kör en tredjedel ungefär. Och rimligt. Ja. Vi kör som vi brukar göra. Vi klickar, är det någonting? Vet vi att vi har vi 7-3 off i mitt post så kommer vi bara klicka liksom. Så bara klicka fram till det. Det var väl ingen jättespot, men det känns som att de stack ju upp den där, så räcker man att betta 20-25% generellt sett, va? Ja, vi kan gå ännu mindre i det här spottet liksom, men det är också så här. Det blir billigare när vi väl ska folda. Det är ju det som är poängen liksom. När man tar lite mindre stacksträck. Den här Defender ser så standard ut den kan bli. Yes. Om halvvägs så. SS4. Kung hög med dörr. Ja, börja med en check. Ja, väldigt liten bett. Det känns det som att vi måste försvara ganska mycket av våra kunghögar, speciellt om vi har backdoor flush. Ja, jag tror att vi måste fortsätta med den här handen, men det suger typ att ha, även om man har backdoor stegdrag, så vill man nog alltid hellre ha, man vill hellre ha överkortet till fyran. Men jag tror att här måste vi fortsätta. Och vi ser en fold. Två händer in! Ja, Tower, du kan gå hem nu. Nej, jag skojar bara. Men det är ju, mot hijack där så känns det, ja, det är klart man hellre har den där lite. Det här är en regg också. Ja. Men det måste man ju ha en hög c-bets frekvens. Hade racen kommit från ett par positioner innan, typ crew-like där, då kan man ju börja följa bra mycket mer mot c-bet. Ja. Känns det som. Men oavsett, det är inte här man förlorar pengar i turneringar på att göra de här små misstagen liksom. Nej. Vi kör vidare. Det här, jag kan ju bara säga, det här är väl runt liksom, klockan 10 kanske på kvällen. Jag skulle gissa på att jag har en 6-7 bord uppe. Kanske 2 stycken ITM. Så att den här turneringen har ju inte jättemycket fokus så här tidigt. Så det kommer vara lite misstag i början skulle jag gissa på. Nej. Eller ja, det är ganska rimligt. Liksom. Du ska ju lägga mer fokus på de turneringarna som du har högst EV i just nu. Liksom. Om du är liksom tillräckligt duktig så kommer du vara vinnande med lägre fokus i såna här turneringar ändå. Ja. Det är dam 4 off. Och det här är... vet jag att det här är ett misstag jag brukar göra, att jag autoklickar fold-knappen. Det känner man igen när man spelar många bord. Ja. Det är nog en läcka hos många. Jag vet inte hur många gånger man klickar i fold och så klickar av den för att man kommer på sig själv. Exakt. Under en session. Och jag skulle, alltså för typ 4-5 år sedan, då hade jag alltid foldat en sån här hand, så jag tror det sitter liksom lite i ryggraden. Det tror jag att jag också hade gjort för 4-5 år sedan liksom, att vi och då så att det är inte så konstigt. Och jag är ganska kul. Jag tänkte inte säga vem det var, men vi kollade igenom en väldigt känd high stakes spelare för det här är ett par år sedan, med, kanske till och med 3, och kollade igenom liksom någon turnering, och i början så satt han liksom open fold. Hade det varit någon gång en open folder S9 off på knapp, och alltså han bara klickat i fold alldeles för tidigt liksom. Då började det så här, och så kollade man upp liksom vad han hade för liksom knapp race först in, och den var otroligt låg, och så bara alltså, jag vet inte vad jag håller på med liksom. Och den här killen är supervinnande liksom. Ja, vi kör på nästa. Här igen. Fold. Kanske lurig är på high stakes, som tänker på att ni får mer händer mot varandra på high stakes. Så bara i de här tidiga skedena, när inte marknaden värda så mycket, bara folan ihjäl sig på knapp. Ja, det är alltså... Slakten jag känner det var... Jag vet att folk använder sig av den strategin liksom, att det finns folk som spelar supernittigt i början typ, för att liksom statsen är, man ska få den imagen liksom, och jag tror inte att det är så dumt alltså. Standardöppning och plocka hände. Yes. Gött. Kriga på. Knäckt 6-0. De mest osexiga händerna i poker skulle jag säga. No. Ser en jam. Enkel fold. Där är det knäckt 9 ska man väl syna 8 bigs, men sen knäckt 8 off tror jag är fold också. Jag vet inte. Skulle gissa på något sånt. Det här är lite samma som förra handen med dam 4 off. Men det här är ju en limp. Ja. Om jag skulle spela om handen. Ja.
sådana här autopilot-misstag som man gör ibland. Yes. Den här foldar ju först in på knapp skulle jag säga. Ja. Det här är en spännande hand. Okej. Okay. Öppnar upp. Se en syn från knapp. Knapp som jag tror är någon regg, va? Ja, han är en regg. Mm. Exakt. Spännande flopp. Yes. Men... här är jag väl egentligen fine med både en c-bet och en check. Jag vet inte exakt eftersom jag inte är så mycket, hänger så mycket i en sol. Men det här är en bräda jag rent instinktivt skulle gissa på att vi ska c-betta ganska lågfrekvent. Men betta lite större när vi väl bettar. Skulle jag kunna stämma. Jag vet inte, är du själv familjär med... solvers, är det någonting du studerar med? Nej, jag har jobbat lite med DTO en del. Jag kan säga att den här turneringen var innan jag började med DTO. Men, men då, jag skulle gissa på att det här är en check för det mesta. Ja, ja för alltså, ska man tänka på vad knappen flätta där så är det många damknäck, dam 10, kung, dam, alltså, och suta det händer som connectar där i mitten... mittenträsket, och sen är det inte alla som, inte alla heller som trebets går mot dig med åtter där. En del är ju flätta även de händerna liksom, även fast man ska vara. Exakt. Så att, den här handen över många runouts som inte är riktigt skräpiga liksom kommer nog fungera som en ganska bra vad heter det? Bluffcatcher. Bluffcatcher, ja. Precis. Okay. Fan, du har haft sommarlov för länge nu, är det? Vad sa du? Sommarlov för länge nu. Jag tänkte säga hero call, men alltså, man säger, börjar snacka om hero call med andra par redan på flop, det vet jag inte. Ja. Nej, men jag gillar check med en c-bet. Ja. Fine. Oj. Det här är intressant. Mm. Just nu, det är väl egentligen bara ett alternativ. Du har syn. Syn är det enda vi kan göra här. Foldar vi så kommer vi bli hur ägda som helst. Jävligt racing. Skumt att se en race där alltså. Ja, det luktar lite illa faktiskt. Och jag är nästan glad typ att vi blockar S-höga färgdrag här, även om man kanske tänker att det är en av hans potentiella bluffar, men en S-högt färgdrag här är ju en värdehand liksom. Så att jag är typ ganska nöjd med det, och jag tror inte att överlag att folk racear kungdom så ofta. Nej. Och vi blockar 8-8, vilket är jävligt. Ja, det är väl liksom fyror. Dam 8 suit. Ja, de har någon sån här knäck 10 suit, knäck 9 suit. Sådana händer också liksom. Men... ja, han kan ha väldigt mycket färgsteg idag, för han kan nog flatta 7-6 suit också. Ja, det är det i så fall. Men det känns ju rent spontant som att han är ute på något bluffäventyr här. Ja, det kan vara mycket hålpiper, mycket kung, knäck till spader och sådana händer också. Så börjar med en check. Ja. Han checkar bakom. Oj. Okej. Oj. Det här är intressant. Ja, det är spännande. Ja, det känns som att det kommer gå check. Han kommer betta stort och vi kommer hjältesyna. Att han gjorde rövare på flopp och nu bara ser han sin chans här. Ja. Vi gillar check. Det finns inte så mycket anledning till att betta här. Ja, det här är... jag är glad över att vi inte kan se resultatet i vad du gör här. Eller jag i alla fall inte hittade. Nej. Vi pratade om det, vad har han för händelse som han definitivt skulle kunna raisa på floppen och sen checka baktörren är ju S-höga färger, men det kan han ju inte ha liksom. Men det är en väldigt rimlig hand. Men jag tänker också att händer som 10-9 i rutor är ganska osexigt sakju på att betta på, fast ändå fine liksom, för du kan betta och committa dig själv. Men det är ju det här, säg att vi har typ 2 gånger pot på turn i hans läge. Då är det ganska bra att checka bak riktigt starka drag, för att du vill inte behöva committa alla pengar. Men det finns fortfarande väldigt mycket bluffar. Det här är en sån här situation där jag tror att många, det här var ju någonting, det här funkade hur bra som helst att bluffa i sån här spots förut. Men när man börjar tänka, för att liksom här bara, ja men allt sitter ju, fast det gör det ju inte liksom. Väldigt många av hans bluffar här lever fortfarande. Alltså alla hålpiper som var mellan dam och åtta, de här typen av typ kungknäktsbader som vi snackade om också liksom, kungknäkt med en ruter. Jag kan köpa en syn här, och såklart kan man aldrig klandra någon för att folda heller. Nej. Nej.
Så är det. Men jag har gillat synar. Det känns, ja, känns rätt. Vi har ju fått readen på Simon här också på hur vi han har inte vi har ju live readen liksom. Ja, exakt. Alltså vad den gör här så kommer det inte åka ut i alla fall. Det är ju en sak som är säker. Nej. Eller? Nej, men sen var vi behöver ha rätt en, ja, lite oftare än en på 3 såklart, 36%. Ja. Sen över bättre i potten här, men ja, vi har en bra jävla, det känns så jävla lurigt. Jag gillar det du sa där, Jeremy, just att hade man haft mer 2x-pot på turn, då är det trevligt att checka tillbaka de här färgdragskombona med hålstege. Ja. Men att vi är det här liksom, här känns, man på turn man bara bettar liksom och committar själv och hoppas att inte... Eller till och med övrigt jammar liksom. Ja, man bara hoppas att Tower inte har en dam här och inte kan liksom gå med det. Och gör han det så har man sina jävla outs. Lite så. Nej, men jag tänkte nog att han kommer fortsätta med sina flesta bluffar på törn. Ja. Jag tänkte att en dam känns inte som att han spelar på det här viset. Med en raise på flop, checkar bakom och sen jammar river. Så att... Nej, det känns väldigt ambitiöst faktiskt. Nej, precis. Alltså, det hade ju på ett sätt varit snyggt om man hade typ S-damrut eller kungdamrut. Fast den synar man ju bara med också. Liksom. Ja, han raiser. Ingen raiser ju den. Nej, det är alltså, helt idiotiskt. Det gör ju inte folk. Liksom. Nej, exakt. Men liksom, jag gillar synen. Ja. Jag tror också jag gillar synen. Vi ser vad som händer. Aj! Vi sa oss. Kung ni i hjärtat, vilken gubbe alltså. Oj, jag trodde han hade ute. Ja, exakt. Han försöker köra med det. Det här var ju nästan oseriöst vad han valde för kombo liksom. Ja, det här är ju märkligt spelet tycker jag. Ja, det där är. Från hans sida. Det där är ju någon typ alltså, av liksom. Ja. Ja. Det är det. Men alltså det är ju inte själva flop-racen där något. Den är säkert plus EV, för jag kan ju tänka mig att folk överse bättre den här floppen från cut-off liksom. Ja. Så att du kan säkert blunda och raise any two i det här läget mot liksom en random spelare. Det är ju inte en spelare, men... till bluff liksom. Jag vet inte liksom. Nej, det är inte kanske är bättre att liksom raise den här handen när man knäckt 10 klöver där liksom. Jag vet inte. Alltså den här handen ska väl foldas eller raise, för jag tror inte du kan väl aldrig floata den handen. Men grejen är så här. Nej. Jag tror att om folk ser bättre alldeles för mycket, som Timman säger, då kommer det bli bra typ att raisa den här handen. Men om folk ser att det är ganska lite på den här brännen, vilket de förmodligen ska, då blir det ju kallt liksom. Ja, precis. Så, ja. Men snygg syn i alla fall. Ja, mycket snyggt. Det är lätt för oss att sitta här. Vi behöver inte sätta några pengar på spel för att syna. Vi kan ju bara sitta här och götta oss. Ja. Exakt. Vi klickar upp 9, får 2 syn. Yes. Knapp och bygg. Big blind. Dom 10-4. Mest klassiska floppen för 2-9. Ja, exakt. Det är väl med en check, va? Ja, här är väl en mer eller mindre give-up-spot, va? Mm. Det finns inte så mycket bra som kan hända på den här brädan. Nej. Men... En 9. Oj. Ja, en 9. Det kan vara... Det kan vara... kan vara dirty också. Ja, exakt. Men här de här lägena, utan någon spel till det, eller vad ska jag som grottar ner för mycket, när det blir blivit rundcheckat, så tycker jag att det här känns som att vi har ett... Alltså om vi börjar trycka på här nu så känns det väldigt bluffigt. Det känns som att han har checkat 2 gånger, knapp har checkat. Det bästa han kan ha här är typ knäck 10, S10 eller någonting, crow-like här. Så att om vi börjar trycka på här så känns det som att man kan få ganska bra action av ganska svaga händer ändå. Plus att det behövs ju bara en knäckt för att öppet steg också klart. Mm. Jag tänker, när vi ska betta här, vad man ska betta för size. Ja. Jag vill ju definitivt, vi har ju den perfekta handen att betta ganska stort med. Ja. Vi unblockar mellan och toppar liksom. Och alla mellan och toppar, eller de flesta av dem, kommer ju ha stegdrag till dem också. Så de kommer ju betala oavsett vilket av dem de har liksom. Det är kanske typ, om vi bettar nära pot liksom, ja, då kanske S10 foldar liksom. Men inte ens det är säkert. Jag tror oftast att det kommer hända, men jag hade ändå velat se lite mindre bett. Överlag så är det bättre mot svagare motståndare med där det händer liksom. Sen vet jag att de där är svagare motståndare, men överlag i tidigt i Big 55 då betalt. Ja, jag vill säga typ 3/4 här. 6 big blinds. 5,5, superfine.
Vi får se två fall. Ja, träffa bra, spela bra. Det är en bra kombination. Ja. Det här är lite tajt. Ja, jag har gjort de här foldsen väldigt mycket också. I min karriär, jag hatar de här små paren och så blir jag alltid nitthånad av folk. Nu är ju nästan alla ganska djupa. Alla utom en är över 50 big blinds deep, så den ska ju öppnas. Men ja. Jag köper fold. Det här är de. Vad ska hända om att få en fyra liksom? Bra bluff, bra bluff combo. Två outs. Två outs varje gång, ja. Ja. Jag ser också att vi har ju, ja, vad är det, fyra stycken regs bakom. Känner igen alla de här fyra. Ja. Då kan vi nog se ganska hög trebetsfrekvens från de här. Och då är jag rätt fine med att folda. Köper det. Ja. Yes. 3, 4, jag gillar ändå att du vill kolla här. Det säger någonting om karaktären att 4-3 så är det en fin hand. Ja. Det har hänt förr. 4-4 i hijack det är, eller lowjack, det är ofta. Men 4-3 så det kollar vi i alla fall. Nej, bra. Ja, standard defend. Ganska intressant flopp med backdoor kungafärg och backdoor stegdrag och två överkort. Vi checkar, vilket är väldigt rimligt. Det kan man göra med och hela sin range. Här vill jag se en check race. Ja, det här är också jag en sån tror inte, att jag ordet. Gjorde det dock. Men det hade varit det är kul också, att se som sagt, nej, men det här är också som sagt, det är tidigt i turneringen. Jag har många andra bord. Men skulle jag spela om den här handen är det definitivt en check race. Ja, gillar. Men yes. Det ska ju sägas också att liksom mycket av det här blir liksom inte så här. Man ska inte bli för kär i så här fancy play syndrome. Mycket i början, framförallt i softa turnéer, handlar ju bara om att göra bra händer, vänta till bra spots liksom. Att liksom inte liksom leta de här marginella. Nu har vi en bra hand för att checkraisa, och det kan vara hur bra som helst, men det kan också vara så att i många turneringar liksom sitter du tidigt i Sunday Million till exempel. Alltså har du spelglada här på ditt bord, vänta till du träffar bra händer, så får du alldeles för bra betalt av toppar liksom. Och det kan vara strategin liksom. Så ja, vi rullar på. Dam 5 sot i small blind. När den är sotad, då klickar du inte snap fold. Antar jag. Det brukar bli lite lättare att hålla i. Ja, absolut. Absolut. Ja. Men, det blir raceat innan. Yes. Då kastar vi i mucken. Ja. Fint hass. All in 6 bigs. Ska vi se. Ja. Ja. Det är bra, finns inte. Det här är så pass mycket. Säger han 4 big blind all in, då kan du klicka tillbaka det här. För då blir priset för big blind väldigt bra. Och inte ens då måste man göra det. Men mot 6 big blind så kommer du få så extremt mycket folds ändå. Så det finns inte så mycket anledning. Jag vet inte. Jag tycker det är ganska trevligt ändå att se om det är 4 big blind, så man kan locka in big blind med någon skräpig tass när vi var så pass starkt. Det kanske inte spelar någon roll. Nej, men exakt. Det var det jag menade. Liksom, att ha B4 bis. Ja. Alltså, det finns ju fördelar med att big blind stoppar in 3 big blinds till med kung off. Att, ja, det bör han inte göra, men liksom folk gör ju det ändå. Jag tänker speciellt i kanske inte på de nivåerna du spelar, men jag tänker när vi kommer ner med big 55 med lite större fält och lite dummare spelare runt omkring. Nu är ju Crowlike verkar vara en regg här då, men överlag så känns det som då är det perfekt att bara syna och få med dem, för man vill ju spela postflop så mycket som möjligt. Ja, och framförallt med en hand som dominerar väldigt mycket av det han kommer syna med liksom. Ja, vi ser. Jaha, då ser vi vinner den här då. Jag tror det här kommer gå vägen. Sexer. Nej. Han har kunnat bluffa bort det om ni var djupsackare. Ja. Jävlar, han är för fan straight flush drag hela balletten. Ja. Fan, den där har man inte velat se live. De har varit svettig. Ja. Ser en öppning. Kast. Ja. Good fold. Disciplinerad poker hittills. Inga konstigheter. Bara vinner de på att de ska. Bra fold. Kast.
Det här gillar jag inte. Nej, det här är tajt. Det här är ju... ja, det här är alldeles för tajt. Det är för tajt, ja. Det här är ju en hand som spelar sig bra multivägs också. Och vi behöver, vadå? I direkt åt 15%. Ja, det är en hand som coolar andra, som coolar höga par många gånger på slopp också. Man kan få en Ivy-flopp eller vad han fick på Antonis heads-up-grejen så nyligen. Alltså, vad var det? Han hade 4-6 eller någonting. Aha. Eller han hade 3-5 tror jag, så kom det typ 4-6-2 eller någonting mot Antonius. Och Antonius hade S6 och så kom det S på turn. Ja. Det är sådana grejer som kan hända. Oh, men vi har inte Ivy-feelingen här, så vi lägger oss ner. Nej, exakt. Vi kollar inte ens vad som kom på flopp. Nej, det är nästan liksom så här. Ska man bestämma sig själv? Kika. Ja, det kan vi se. Ja. Geni! Såja! Inte ens ett hjärta liksom. Nej, precis. Precis. Oj, oj, oj. Crow like hård. Verkligen. Hård med tier. Ja, exakt. Det brukar vara så. Ja. Okej, 24 BB stack öppnar 25 och vi sitter, han öppnar i lowjack och vi sitter på knapp och vi spelar 60 big blinds. Det här är lite intressant för här kan man ju gå båda vägarna. Mm. Ja, jag tror jag har som standard här ju 3 betta. Ja, det är ju ganska trevligt med på knapp där vi förmodligen kommer, folk kommer tro att vi 3 betta light oftare också. Och det är en hand som gärna ser till, alltså Eston Soot är en bättre flatt här, även om Eston Soot är en bättre hand. Och det är alltid bra att ha bättre än när man kommer all in såklart, men det gör inte lika mycket om small blind eller big blind vill vara med och spela också. Nej. Vi vill denya deras equity så att säga. Syn. Jag köper det. Drömflopp. Yes. Går väl ganska smått. Japp. Yep. Ja, för vi kommer fortfarande ha väldigt mycket kungar, damer, knäktar, nior, skit också. Mm. Här vill jag också se, precis som vi pratade lite om i första hand med S-kung där, här kan vi gå ännu mindre. Här kan vi gå liksom 3 big blinds eller mindre liksom, för att stack to pot ratio på turn kommer ändå bli så att ni har en bra bit under pot. Och som vi säger, liksom, vi kanske vill se bättre den här varje gång. Och då vill vi göra det så billigt som möjligt med liksom våra knäktar och kungar och liksom kung 7 sot eller vad vi nu trevligt som bluff liksom kan knäcka off. Så att ja. Illa. Och jag tror typ att en 10 kan folda om vi säger kanske inte en 10. Ja, jo, jag vet inte. Ja. Jag skulle vilja säga lite mindre size i alla fall, men fine. Yes. Syn. Ser en syn. Om man syns så är det bra att betta större. Ja. bra turn. Jag krånglar inte till det. Jag stoppar bara in det när jag spelar. Very sexy. Reppar de där knäktarna. Jag gillar det. Han har någon 10-9 sot. Jag ska få bort de där jävla knäktarna. Nej, fan. Ja, exakt. 16. Oj, han synar. Han har S9 tänkte jag. Jag tänker bara på hans linje. Preflop är väl en sån där hand som är ganska fin att syna, men vi ska inte syna jättemycket. Men jag tror att en sån här hand är fin i teorin att syna med. Vad gäller riversyn, flop kan han ju såklart inte göra någonting på. River ska han alltid checka, för det är svårt att få värda av sämre. Synen på river är förmodligen korrekt i teorin och väldigt svårt att få att fungera i verkligheten, för det är jättesvårt för dig att bluffa. Du behöver ha de här typerna av kung 7 spadar för, eller kung 7 klöver liksom, sådana händer. Nu är jag inte 100% säker, men när folk gör en bra syn i teorin så är det ju svårt att klandra dem liksom hårt, men det här blir sällan bra. För jag har aldrig liksom synat S8 här och ser någon liksom vända upp typ två knäckta som de förvandlar till bluff som ska få bort kungdam liksom, eller något sånt där liksom. Det är jättesvårt. Nej. Jag kan inte riktigt se att jag bluffar med min linje. Bet check bet. Nej. Det känns ju också som att av de händerna kommer med till river, alltså man synar trebet, synar flopp och sen kommer även en dam på turn. Det känns som att han har lite bättre händer att syna med också i så fall, om man inte själv jämmar alla två par och grejer i och för sig.
Nej, exakt. Det är ofta det som är grejen, att han vill nog stoppa in alla marker med dam 10 och kungknekt själv liksom. Ja. Men det betyder ju inte, alltså det här är ju det vi pratar om är en ren exploit då liksom, att vi ska folda mer eller mindre alltid checkfolda. Men ofta blir ju det bra liksom. Och det betyder ju inte att du aldrig har en bluffar, betyder ju inte att du spelar handen dåligt eller någonting, eller spelar in i range dåligt, för du fick fortfarande syn av S8 liksom, så att det är bara att om vi börjar folda S8 här men och får betalt av S8 här, så är det ju vi som, då krossar vi våra motståndare liksom, om vi skulle ha reverse. Men där vill komma ner till att du hade hellre gillat att stoppa in på törn och vi fortfarande kan avvara sig semi-bluffare än att checka sen blank och stoppa in på river. Alltså egentligen så handlar det mer om att det finns många fler händer som typ såhär, men säg att han har knäckt 10 hjärta på törn, så måste han ju syna den handen nu med det priset som han får. Och även den här händen, för vi fortfarande kan ha, vi kan ha den här kung 7 hjärta, vi kan ha den här kung 9 hjärta. Ja, vi kan exakt. Det är jättesvårt att folda toppar på törnar. Även om det liksom, alltså jag tror bara att överlag så funkar det här bättre mot i alla fall spelare som inte liksom spelar på en superhög nivå. Då hade jag liksom gillat linjen om vi, då hade jag liksom tyckt att det var liksom, då hade jag kunnat tro att vi skulle kunna komma till river med en bluff. Och jag skulle liksom, men här så tror jag liksom att det är jättesvårt för Lenjo, som är någon som ser ut att ha ganska regga stats på det lilla vi har liksom, men det är ändå liksom svårt att komma undan från ett toppar på det stackdjupet liksom. Men jag tror att i praktiken, så om han synar en jam på turn, så är det ett förlorande spel också. Men det är ju fortfarande väldigt, men det är ju en explorativ read då från hans sida. Ja, men det, liksom, det kommer alltid vara svårare för honom att folda turn än att folda river. Ja. Det är så, ja. Gott. Ja. Köp det. Fler på om vi ska bryta för första avsnittet här. Det här var kul och vi kommer fortsätta. Vi kommer köra igenom den här turneringen och det kanske blir en sån här, kanske inte riktigt så lång som första serien där blev med Monday Six Max. Nej. Men nej. Men vi på återseende säger vi. Yes. Ta hand om er. Ciao. Ciao.